Och Cubecraft släppte precis en helt ny Mineware-uppdatering. Så jag tänkte att vi ska spela det idag. Jag loggade precis in på servern och såg att de hade släppt den här uppdateringen. Det är tydligen ett nytt bossgame som jag har längtat efter. Och 6 nya microgames. Så förhoppningsvis får vi testa på alla idag. Vi ska se. Men det här är i alla fall inte nytt. Jag för mig har sagt det också i något... någon gång någonstans att jag har velat ha nya spel, för det var ett tag sedan jag uppdaterade det här och så kommer det. Så det här är väldigt trevligt. Ja, det uppskattas. Jag tror att spelarantalet har ökat med typ det dubbla också. Såg man i lobbyn. Typ 200 som spelar nu. Så det är kul att se. Nej, okej. Ja, jag klarar. Än så länge är det inget nytt game mode. Nej, men jag har inga vapen. Vad är det här? Nej. Det måste jag bara springa. Det måste jag bara överleva. Jag kan slå på lite folk. Jag fick en kill. Aj. Nej. Ett block ifrån. Okej, vi klarar. Tack och lov. 4 kistor öppnar jag. Hitta inte ett skit. Okej. Va? Okej. Så det här är som kull. Det här är nytt. Det är som kull. Man blir... Nej, bort med det. Jag vill inte ha TNT. Du får ha TNT. Man blir liksom taggad. Om man har TNT när tiden tar slut så dör man. Kolla. Det är lite längre också. Det är som TNT-tag. Sen next explosion. Okej, jag klarar det. Det är roligt faktiskt. Liksom ett lite längre game. Annars är de liksom så här snabba. Typ max 10 sekunder. Lite roligt. Lägger till sånt också. Ska vi kasta TNT och överleva. Oj, akta. Nej. Jag brukar vilja parkoura upp på de här stolparna här. För då har man en bättre chans att överleva oftast. Men vi klarar ändå. Nej, mycket TNT nu. Den här är ju bara... Nej. Det här är inte kul. Jag får vara lite ninja. Okej, nice. Jag var ninja. Guldsvärd. Looting 2. Unbreaking 1. Breaking 1. Det är bra om man säger det sådär. För då liksom högt för sig själv. För då kommer man ihåg det lättare. Då slipper man dubbelkolla. Lite tips. Här, den här är bara hemsk. Det här är som King of the Hill fast värre. Jag kanske klarar förresten. Ja! Okej, det är inte ofta. Wow. Okej. Den här är inte så här jättesvår än normal. Va? Nej! Men nu har jag gjort en trappa här så det är lugnt. Åh nej. Jag vet inte om man tar någon mer knockback när man har röda kläder, men det känns som det. Jag hade tur där. Bara ett game har vi stött på hittills. Och det nya bossgame fick vi inte heller testa på. Vi får helt enkelt köra igen sen. För det nya bossgamet är TNT Run. Och jag läste. Det blir roligt. Det här är ju Bosebleef. Roligt att det är mer TNT. Nej men kul. De fortfarande uppdaterar det här. Nu får ni gärna dra. Tack. Dö där. Dö, tack. Man vill alltid försöka lista ut hur de ska gå. Och så vill man skjuta framför dem. Då ringer folk som sätter sig i en.
Ja. Oh, det var nära. Nej! Hade för lite utrymme där. Men vi kom ett ändå, wow. Höll på att bli perfekt game det där. Nej, inte alls två dimensioner. Eller, jag vet inte, räknas end? Det räknar stilen. Fishing rod mending. Över den. Ja. Okej. Okay. Mindre än 5 sekunder. Hur har jag inte fått den förut? Kanske inte lyckats hitta rätt bok på. Nej men what? Vad är det för scam? En pixel av min axel nuddade tydligen armbilen. Scam. Åh! Åh, titta! Ja, det här är nya. Måste jag slå ihjäl folk nu? Aha, aha, man respawnar inte. Då visste vi det. Vänta, är det... Nej, det är inte one shot, okej. Okay. Eller med svärdet. Med bågen tror jag det är one shot, men inte med svärdet. Det är så här one in the chamber, liksom. Det är trevligt. Åh, det är en tyran! Titta, nya boss-gamet. Nice. Jag tror det är flera lager också, jag tyckte jag... Eller det brukar vara det snarare. Ja, det är flera lager, det är 4 lager. Så ett, och där. PvP, vänta, stod det PvP disabled? Så, det kan betyda att PvP kommer bli enabled. Ah! Jag har inte lämnat det här blocket här. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nej, va? Scam! Huh? What? What? Vem sätter ens barrier där? What? Nej men så blir jag tepad i mitten igen. Va? Det är... Får inte campa kistorna verkar det som. Jag vet inte var jag bygger, varför jag bygger en trappa egentligen. Det känns typ som att det går fortare. Stackars Steve! Åh, man kan bygga på den här. Stackars Steve. Han har byggt hela den där så skjuter jag ner honom. Oh, den är ny. Det är normal va? Ja. Förut var det bara jump in the void på den där. Men den var ny. Nice. Kul. Jag vet också att man bara kan stå och hoppa på den där, men jag tycker det är roligare att springa. Träna mer movement. I alla fall inte. Okej, bro. Vi klarar. Nej, men lägg ner. Det här. Jag brukar bara försöka stanna här typ under eller så. Visst, det är typ 1-2 sekunder kvar. Då försöker man gå upp och så hoppas man på det bästa. Nej. Nej. Nej, jag måste faktiskt parkoura för att klara den här. Nej. Whoop. Da. Nej, nej, nej! Den här är ganska nice ändå. Aj, aj. Säger jag och typ förlorar den. Ingen damage där, ingen damage där. Nice. Har de uppdaterat den här också, tror jag. Kanske inte. Nej, det hade de inte. Men ändå, den är ganska trevlig. Ja, nu är det PvP. Åh nej, jag blir targetad. Jag bara känner det. Är det lugnt? Sköld? Nej. Skölden hjälper inte jättemycket. Dö. Åh, oj då. Oj då. Oj då. Dodge pilarna. Dodge. Nej. Det går faktiskt att dodgea pilarna där. Fast det är svårt, men det går. Kaos. Där ska vi inte gå. Ner med dig i voiden. Nej, det blir lucky block.
Jag ville ha TNT ram, men... RIP. Oh my god! Det är den bästa loot jag fått, tror jag. I det här. What the... What? Alla med bågar, de ska dö. Med bågar. Har man bågar, de har man typ vunnit, så att... Dö. Jampus, det hade honom. Läppe. Nej, men är det... Lyckades dodgea. Det gäller att röra sig en oregelbunden gång, då vinner man. Men okej, okay, okej. Okay. Den här grabben har panik nu. Aj. Men snälla. Det här jag menar, har man båge då vinner man. Oftast. Men den här gången vann jag och jag hade svärd. Vi hann tyvärr inte testa alla minigames. Men det får vi göra i en annan video. Men tack så mycket för att kolla på det här. Glöm inte att lämna, like, prenumerera. Så ses i en annan video. Ha det bra så länge. Hej då.